vissa förberedelser. Man glömmer lätt bort att inte bara är att åka skidor utan också ta pauser för att höja upp blodsockerhalten. Har alltid det för mig en sån här påse med sån här jättegoda chokladkulor. Mm. Och att dricka ur termos, det hör också till. Men var försiktig med termosen för att inte ha sönder glaset inuti. För om det går sönder, då kan man inte dricka i den överhuvudtaget. Ja, det viktigaste är ändå att man smörjer in sig med solskyddskräm. Var noga med vad ni smörjer in med för krämer. Gå in på apoteket och fråga efter en allergitestad och oparfumerad solskyddskräm. Det här är tandkräm. Det svider i pannan. Ja, om du smörjer in dig med tandkräm istället för solskyddskräm så ta bara och lite snö och gnugga loss. Ah! Det är väldigt kallt. Titta här. Här har jag tappat en sån här chokladkula. Mm. Titta här. En liten kanin skuttat hela vägen bort till. Då var det kanske. Jag har ätit kaninbajs. Det var glas i.